Sommaren här i Pingstkyrkan innebär precis det brukar, nämligen att alltid, som vi hade förut en slogan, det är alltid fest i Pingstkyrkan söndag klockan 11. Och så kommer det vara. Det kommer att vara många olika personer som på olika sätt medverkar och gör sitt allt och sitt bästa för att det här ska vara en sommar som betyder någonting för någon. Under tre söndagar, det här är den första, så kommer jag att stanna inför tre, får jag kalla det så, alldeles exceptionella kvinnoöden. Berättelsen som vi ser i Bibeln där personer beskrivs på ett sånt sätt att vi inte bara hör ungefär hur det var, utan vi faktiskt får en inblick i hur var det de tänkte. Den första ut i den här trilogin eller på säga, eller de här tre personerna, det är Maria. Det kanske är så att det är få man skulle kunna placera först om man skulle ställa i kön. Kanske till och med först i mänskligheten. Jag vet när jag ska säga de här orden att en sån här söndag så tassar man på tuvor. Inte bara i allmänhet som det alltid är och predika Guds ord att det finns motstånd på andra håll utanför kyrka och så. Men börjar vi tala om Jesu mor Maria, då är det på något sätt som att här finns det ju en bredd i kristenheten. Flera hundra år utav motsättningar. Men om vi bara stannar, vilket vi ska göra idag, vid själva bibelordet. Vad är det, hur beskrivs Maria? Maria blir ju så självklart, så själva namnet är väl ett av de vanligaste vi har till och med i vår så kallat avkristnade kultur. Så är det fortfarande så att vi bär Miriam eller Maria eller liknande namn. Så ser det ut. När man läser texterna om Maria, en ung tjej, så är det så att det är omöjligt utan att vi också då berör det heliga. För det har någonting med Gud att göra. Och samtidigt så är det mänskliga. Hon själv fick ju vara den person som faktiskt beskrivs i det vi hörde läsas för en stund sedan då ifrån Lukas evangeliet, att helig ande ska komma över dig. Det var det vi talade om förra söndagen i samband med pingst. Det är samma verklighet, visionerna och drömmarna, framtidsblickarna som faktiskt andas hopp och att någonting positivt är på gång. Helig ande Maria ska komma över dig. Det är så att det är svaret på frågan när hon ställs inför det här alldeles hisnande. Hon skulle bli mamma. Gud har funnit dig förtroendet värd Maria till att bära världens frälsare. Själva inkarnationen, Gud blir människa, är just Maria som får finnas där. Och det omöjliga blir möjligt. Så när hon frågar det här, hur ska det här ske? Jag har ju inte varit ihop med en man överhuvudtaget. Helig ande ska komma över dig. Det är själva nyckeln till det här mirakulösa. Helig ande. Miraklet för Maria går ju rakt på tvärs med det som hon hade lärt sig om vanligt förnuft och hur biologin fungerar och allting. Mänskliga kalkyler kunde inte rymma andens verk. Maria, helig ande ska komma över dig. Den högstes kraft ska vila över dig. Det här är någonting som Maria, hon ses ju på ett sätt i traditionen som en förebild också för kyrkan som välkomnar Guds kraft. Hon tar emot anden och livet som tändes. Och på samma sätt så blir hon då på ett sätt en förebild, eller vi kan se likheter mellan den här unga tjejen Maria och faktiskt församlingen genom århundraden. Kraften Maria, den ska vila över dig. Den högstes kraft ska komma över dig. Helig ande var själva skillnaden i Marias vardagliga liv. Var inte rädd Maria, du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son. Du har funnit nåd hos Gud, Maria. Det är så att ditt liv, det står i samklang med Gud själv. Överväldigad av helig närvaro. Hon sjunger en lovsång, om vi kan det här. Det här är ju egentligen jultexter. I den mån vi nu följer någon kyrkår. Men ändå, det är jultexter. Där Marias, det heliga andes beröring. Vi kan inte förklara det här.
Det är inte så att vi som tror att det är jungfrufödsel kan gå in i någon teknisk bevisföring och säga så här måste det gå till. Nej, det har med själva det gudomliga att göra. Maria, du har funnit nåd hos Gud. I ditt liv kommer att hända någonting som faktiskt är vid sidan av de strikt mänskliga kalkylerna. Och som för att styrka det här så får Maria höra att Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Man får veta innan födseln, det är frågan om en son. Elisabet är också gravid, Maria, och det här är upptakten till det som texten vi läste också speglar, nämligen ett djupt personligt samtal mellan två gravida kvinnor och samtidigt så fyllt av principiella tankegångar. Och jag tänkte faktiskt skulle titta närmare på det. I den offentliga debatten så är vi ju mitt inne i ett ganska märkligt samtalsklimat. En debatt runt aborter och livets tillblivelse och allt här som är så infekterad. Så det är som att trampa in på ett minfält. Åsiktskorridoren har ju smalnat av till bara en liten strimma där allting ska vägas och mätas och jämföras med hur korrekt man håller sig till en svensk lagstiftning från 1974. När Maria och Elisabet samtalar så är det på något sätt som att det är en annan källa utav visdom. Det finns någonting utav deras sätt att uttrycka sig och så som faktiskt kan ge oss ett längre perspektiv än svensk politik alla 1974 och framåt. I Lukas evangeliet så är det så att Maria och Josef bär fram Jesus. Vi skulle kunna kalla det för en barnvälsignelse, i alla fall i templet. Där är den gudfruktige Symeon som välsignar dem. Och samtidigt som han ber den här i barnvälsignelsen, får jag säga så, så säger han så här, och det är profetiskt in i Marias situation. Detta barn, säger han, ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Lägger du märke till det jag läser? Maria, den här grabben som jag nu har bett för, då är det så att han kommer att vara ett tecken som väcker strid. Och det är så att det samtidigt är så mångas innersta tankar ska komma i dagen. Komma i dagen eller bli offentligt. Det vill säga själva barnet du bär, Maria, kommer att vara denna märkliga situation. Det tycks inte som det är så mycket nytt på 2000 år. Nämligen att det djupt personliga hos en ung kvinna som är gravid och nyss har fött när hon kommer till Simon i templet. Så är det ändå så att det är både de innersta tankarna och att det blir offentligt. Och runt det så skapas det någon form av konfliktyta. Det är det Simeon säger. Det finns någonting där som kommer att väcka strid. Kombinationen av det offentliga och det personliga, det gör att man innan man ställer sig ska tala om en sån här text, så är ju bönen gode Gud. Låt mig ha uttryck som på något sätt inte bara provocerar och väcker en strid, utan faktiskt kan spegla vad säger bibelordet genom de här två kvinnorna, Elisabet och Maria. Egentligen så skulle jag önska att det här inte en sån här gång bara vore tv-sänt och en välfylld kyrka och allt det här, utan att man fick sitta ner och samtala. I synnerhet med dig som precis likt Maria har den här typen av frågor så personligt närvarande. Och det mest otänkbara vore att din abort eller din situation med graviditet och så vidare skulle vara en offentlig grej. Kanske är det just där som det blir så svårt. Nämligen när några förfäktar principer så är det andra som har personlig erfarenhet. Någonstans där blir själva samtalet omöjligt. Därför dyker vi ner i samtalet två kvinnor emellan för ett par tusen år sedan. I bästa fall så kan vi därmed hantera det. Jag skulle vilja sitta ner tillsammans med dig, för det är ju så.
Statistiskt sett så har ju väldigt många i den här lokalen varit med personligt om att göra abort. Jag skulle bara vilja sitta ner och samtala med dig. Och så skulle jag vilja säga det evangeliet säger i alla lägen. Det är ingen fördömelse, bara förlåtelse. Jag skulle önska att det inte är detta fördömande, hårda, det där kalla. Utan vi förstår att det finns en oerhört svår fråga där det är lätt att identifiera sig med Maria. Just när det här samtalet äger rum mellan kvinnorna så är det så att Maria själv är i en oerhört pressad situation. De allra flesta menar att det här handlar om en tonåring. Hon är någonstans där, under 20 eller en bra bit ner, säger en del också. Det är en graviditet som börjar alldeles för tidigt. Det är dessutom så att det vid det här tillfället är svårbestämbart vem är pappan till det här barnet. Åtminstone var ju omgivningen precis som nu. Det får ju den som säger att ja, men det här är utav helig ande. Försök med den i en sån här situation. Tänk er in i Marias situation. Ja, men det är helig ande. Vad tror ni det skulle bli för resultat annat än hånleenden? Det är en ung tjej i en väldigt pressad situation. Hon saknar ekonomi, det framgår utav texten. Hon är fattig, det står ju om Jesus själv. Så småningom att bland de rika kom han först när han la sig i en rik mans grav. Det vill säga den här typen av problematik, och det framgår också utav att de bär fram väldigt enkla offer när de är i templet. Och så småningom så tvingas hon föda i en lagård. Det fanns inte rum för dem bland de andra civiliserade. Det fanns inte rum i härberget. Det är också en situation där makten, den romerska och hejdukarna strax under, de som på något vis stod där, Herodes och andra, som såg med alldeles stor fasa på att det påstods att i området där Betlehem ligger, där skulle en kung födas, vilket leder till att man verkställer ett folkmord riktat till späda barn. Det är den politiska situationen. Det unga paret tvingas iväg som flyktingar till Egypten. Och jag måste bara säga så här då. I denna situation så väljer Gud att sätta barn till världen. För det är faktiskt så det är. Svåra frågor, ja självklart. En bearbetning som gör att Maria faktiskt i den här situationen, hon ger sig av till Elisabet och de samtalar. Det är ofta så att den mediala bilden, den känner vi inte igen oss i personligt. Man anför ofta en skräckbild där de som är tveksamma och fundersamma och fortfarande väger den här typen av frågor, så ges det en nidbild av oförsonlighet och hårdhet. Och gärna lånar man etiketter som är nedsättande, högerkristna eller något i den stilen, mörkermän och så vidare. Och så letar man upp något freak någonstans i någon avkrok, inte sällan i USA, som får stå för den här frågan. Och så rapporterar man med förfäran att det faktiskt i land efter land är så att man återigen samtalar om de här frågorna. Det som frågan inte tål att beröras. Samtidigt är det ju så. Det är ju så för några att två liv ställs emot varann. Människans liv, både det barnet och moderns liv, är värt att värna. Källorna för de här funderingarna som finns då hos många, det är ju just bibeltexterna. Människovärdet från livets första hjärtslag till det sista. Men det finns också en annan bild än den här gängse mediala. Och möjligtvis också en annan attityd än den som framställs i det här laddade, ofta medialt politiska fältet. Jag ska dock citera en av de absolut starkaste abortförespråkarna som har fått politisk makt, nämligen den tidigare presidenten Bill Clinton. Han skriver i sina memoarer My Life, och då är det fritt av mig översatt från sidan 252 där, så beskriver han pingstvännerna. Och då, det kan vara en ganska intressant läsning. Minns nu, och ni vet också hur hans fru kampanjade och tillhör idag också en av de här verkliga abortförespråkarna. Så här beskriver hon, eller beskriver han, meningsmotståndarna då. Och då skriver han så här: att känna pingstvännerna har berikat och förändrat mitt liv, skriver Bill Clinton.
Oavsett om du har eller saknar en religiös uppfattning så är det vackert att se människor leva ut sin tro i en atmosfär av kärlek mot alla människor, inte bara de egna. Om du någonsin får en chans att besöka ett pingstmöte så försitt inte chansen. Så skriver Bill Clinton. Så fortsätter han så här lite senare. Om dessa då. Och nu är det specifika personer i hans politiska fält när han tidigare fanns i en delstat. De, skriver han, levde ut sin tro. De var strikta abortmotståndare, men olikt vissa andra så ville de säkerställa att ett oönskat barn, oavsett ras eller handikapp, skulle få ett kärleksfullt hem. De sympatiserade inte med mig angående aborter och homosexuellas rättigheter, men de följde ändå Kristi uppmaning att älska sin nästa. När jag 1980 blev besegrad i återvalet som guvernör var ett av de första telefonsamtalen från en av, citat, pingstvännerna. Han sa att tre predikanter ville träffa mig. De anlände till guvernörsbostaden, bad tillsammans med mig och sa att de älskade mig lika mycket nu som de hade gjort när jag var en vinnare. Kan man beskriva något vackrare om sina absoluta meningsmotståndare? Den här frågan går ändå att beröra. Och har du läst om kvinnan Maria, ja, men då tror jag du får ett annat tonläge. Så är det. Bibeln skildrar det här mötet strax utanför Jerusalem, Ein Kerem. Där placerar man det här i en, kan man säga, förort idag till Jerusalem. Den ena kvinnan då är Elisabet. Hon är blivande mamma till Johannes Döparen. Och hon möter då den betydligt yngre Maria som är blivande mor till Jesus. Elisabet är i sjätte månaden och Maria är bara sedan några dagar i väntans tider. Det är två mycket speciella graviditeter. Den ena, Maria, är alldeles för ung och den andra, säger texten, är i sin ålderdom. För gammal helt enkelt. Det är alltså två mammor med helt olika situation. Den ena är ju totalt totalt överraskande i sin graviditet. Den ena är ju på äldre dagar efter att ha trott att hon inte skulle kunna bli med barn. Och den andra, en ung flicka, benämner texten här som vi läste. Det fanns liksom inte ens en graviditet i kalkylen för henne. När de här då möter varandra, när det här samtalet två kvinnor emellan, det är sällan vi män får blicka in i det, man får nästan ta till Bibeln för det. Det är ju liksom lite stängda rum. Så är det. Men då samtalar de med varann. De talar tydligt och det som är intressant här är att de räknar. Båda de här, Johannes Döparen och Jesus, när de är ofödda så är de ändå individer. När de talar med varann så återger Bibeln ett språkbruk som visar hur de tänkte. Båda fostren, eller om så vill säga barnet och fostret, eller benämns som barn. Det är till och med så att Johannes då, tre månader innan förlossningen, sparkar till fullt kännbart för Elisabet som en glädjereaktion på budskapet som Elisabet hör. Det är ju så Elisabet beskriver det. Jag håller på att säga, jag har ju inte varit gravid även om det ser ut så, jag får säga. Så det här är ju en kvinnlig erfarenhet. Men ändå, det är uppenbart att det är en reaktion från den här sex månader gamla Johannes ifrån tillblivelse då. Och även då när det gäller Jesus, det här spirande livet, så benämner texten det här som välsignat det barn du bär. Det vill säga, det är ingen tvekan för Elisabet att det här handlar om liv. Hon och Maria var ju väl förtrogna med bibeltexterna. De växte ju upp, de kunde citera det mesta utantill, och det är klart att det formade en position. I Jeremias kapitel, första kapitels femte vers, där står det så här, och det här kunde ju både Elisabet och Maria. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ut ur moderskötet gav jag dig ett heligt uppdrag att vara profet för folken. Det är klart de visste det. Det var inget konstigt för Elisabet att säga välsignat det barn du bär inom dig. Och ömsesidigt, det var någonting sensationellt på mänskligt plan, men också de såg, här är det någonting som har med själva livet och Gud att göra. Inte en enda dag är värdelös. Psalm 139 och 16 versen säger så här, och det handlar då om hur Gud ser det. Du såg mig innan jag föddes. I din bok var de redan skrivna, de dagar som hade formats innan någon av dem hade grytt.
Maria, när hon konfronteras med det här, så upplever hon en rädsla. Det är det uppenbara. När hon möter det här så blir hon rädd. Och då säger ängeln till Maria, var inte rädd Maria, du har funnit nåd hos Gud. Vad var det jag sa nyss? Ingen fördömelse, bara förlåtelse. Det är evangeliet. Vad är det ängeln säger Maria? Var inte rädd. Gud har även en sån här tilltrasslad situation som jag nyss beskrev då. Gud håller det här i sina händer. Marias val, det var att överlåta sig till Guds vilja. Och det blir på något vis en nystart för henne i sättet att tänka. Ihop med den hon var förlovad med, Josef, så fanns det ju, nämner texterna, en hel del att reda ut. Det krävdes ju faktiskt en gudomlig uppenbarelse även för Josef för att han överhuvudtaget skulle kunna ta till sig den här förklaringen. Att hon har blivit gravid genom helig ande. Man kan tänka sig fästmannens första reaktion. Nu var han utav en väldig, alltså resning som få. Han tänker, nu gäller det att rädda Maria så långt det går. Och faktiskt låta henne få vara ihop med den andra mannen. Och så drar jag mig undan. Det var alltså inte ett uppträde på det sättet. Utan han på ett sätt både ömt och varsamt tänker så. Och det är ju då ängeln möter med Josef och säger, det här ska du ska ta både Maria och barnet till dig. Det här barnet har blivit till genom helig ande. Och därmed så var saken klar. Därmed så framställs senare också, Josef nämns ju som far till det här barnet. Han på något vis tar på sig den här ansvarsfulla situationen som det var att uppfostra vilket barn som helst, men klart inte minst Jesus. Maria överlåter sig och det blir en nystart inte bara för henne utan för hela världen. Messias ankomst vid detta tillfälle, det blev till nåd för oss alla. Evangeliet är faktiskt på det sättet. Från början till slutet i Bibeln så är det det. När Bibeln talar om såna här regler och sånt som vi ska hålla oss till, så jag pekar på det tidigare, då står det så här, du skall icke till exempel begå äktenskapsbrott eller stjäla. Lägg märke till hur det står där. Den pekar framåt. Det står inte du borde inte ha gjort, utan det står du ska inte. Hur det än har sett ut bakåt så är ändå evangeliets budskap en total upprättelse. Hela vår historia, både i nuet och det som kommer, formas under det här med Guds möjligheter. Maria, ingenting är omöjligt. Det vill säga, det är en svår situation. Det är fortfarande så att dina djupaste innersta tankar kommer upp i offentligheten och det blir en balansgång och en svårighet som bara är motbjudande. Du, Maria, den heliga ande ska vila över dig. För Gud är allting möjligt. Elisabet kunde bli gravid, hon som är i sin ålderdom. Allt är möjligt för Gud. Det biologiska undret som Maria naturligtvis funderar, hur i all sin dag ska det gå till. Men inte bara det, utan också faktiskt att gå igenom den här situationen som blev hennes. Allt annat en enkel situation. Och om du finns i en situation likt Marias på något sätt, och där tror jag vi kan identifiera oss alla, det är ju så att vi även många år efteråt eller i en helt annan situation ändå kan känna igen oss i den här situationen där inga mänskliga mätmetoder, inget mänskligt tänkande är lösningen på det här. En livssituation, och så säger ändå Gud, ingenting är omöjligt, Maria. Du som saknar ekonomi, jag skulle bara vilja säga, Gud har omsorg. Gud håller det här i sina händer. Hon som tvingades att så småningom föda i ett stall eller en lager eller bland djuren. Men livet hon födde kom att erövra världen. Livet som föddes var kungars kung och herrars herre. Det vill säga, Gud håller det här i sin hand. Du som har tvingats iväg som en flykting på grund av förföljelse eller på annat sätt. Vi är ju oerhört glada, och när jag tittar ut i en kyrka som är idag så vet jag att vi kommer från olika håll. Och samtidigt så vet jag att flera av er ville inte vara här, utan ni tvingades hit. Jag skulle bara vilja säga samma sak till dig. Ingenting är omöjligt för Gud.
Du som längtar till den situation du kom i, sörjer det du har varit med om, har traumatiska minnen från flykt och annat som har slagit sönder. Jag skulle bara vilja citera det som sades in i Marias liv. Ingenting är omöjligt för Gud. Helig ande ska komma över dig. Det vill säga, det Gud har tänkt för ditt liv, det definieras inte utav det du tvingades fly ifrån. Det definieras inte av din hudfärg, ditt språk, din svåra situation som flykting, utan det definieras av Gud tänkte någonting med dig. Redan innan du blev till så hade Gud en plan och en tanke, och han kommer aldrig att svika. En omgivning som inte begriper något, där det på något vis växlar mellan hån och förtvivlan, medlidande och kanske lite, ja men vad fint ändå. Någonstans där så står ju Maria. Ingen begriper riktigt det hon brottas med. Jag skulle vilja säga samma sak till dig. Där ingen riktigt ser in i din situation. Där skulle jag vilja säga precis detta. Ty ingenting är omöjligt för Gud. Det du kanske inte ens hittar ord på att beskriva till någon annan. Skulle du sätta dig i ett själavårdssamtal eller någon form av medicinskt samtal eller så, så hittar du inte orden på det som ligger djupast. Och då skulle jag bara vilja säga, citera ängeln in i Marias liv. Ingenting är omöjligt för Gud. Han kan förändra, han kan förändra, han kan bära dig genom svåra situationer. När biologin säger det är omöjligt för ung eller för gammal, så säger Gud det är möjligt. När verkligheten pekar på någonting som mänskligt sett med våran förmåga inte är möjligt, så säger Gud det är möjligt. Det vi lär oss av Maria, det är just detta. Ingenting är omöjligt för Gud. Vi skulle kunna säga väldigt mycket om Maria. Följa henne vidare fram till när hon står vid korset. Och Jesu liv ändas på ett sätt som måste vara fullständigt horribelt för en mamma att gå igenom. Avrättningen av den vuxne sonen. Ord saknas. Det är faktiskt inte så att evangelierna återger Maria så mycket mer än att vi förstår att hon antydningsvis har berättat hur det var. Orden ifrån Jesus när det sociala ansvaret överlämnas till en av lärjungarna, det finns citerat. Men Maria, på något sätt så är det ganska tyst. När hon finns i kretsen av de första kristna så är det väldigt lågmält. Därför att det hon bar inom sig. Det står ju i samband med Jesu födelse att allt det där som sades om barnet, det gömde hon och bevarade i sitt innersta. Det tycks ha varit den här relativt unga kvinnans sätt att hantera. Gömde och begrundade, tänkte och bar. Hade inom sig, men kanske inte fullt ut, extrovert bredde ut det överallt. För det handlade ju om livets allra djupaste frågor. Det där som du inte har lust att dela med någon som inte begriper. Och det svåra är att du egentligen aldrig hittar någon som begriper. Och då skulle jag vilja säga till dig, det finns en som begriper. Det är samma Jesus som faktiskt förstod Marias situation. Överlämnade sociala ansvaret mitt i sin plåga. Så ser han ändå mamma och så säger han, nu tar du hand om henne. Se din son och se din mor. Det vill säga försörjningsansvaret lämnas över. Det finns någon, nämligen Jesus själv, som vet hur din situation är. Maria blir ett exempel inte bara på den som överlät sig till Gud. Utan det var också en som fick kämpa genom sitt liv. Texterna visar att hon då i ung ålder blev änka. Det är uppenbart att Josef inte finns med när den vuxna Jesus presenteras. Var det så att Maria stod där med försörjningsansvaret ensam? Troligen var det väl det. Var det det som gjorde att Jesus ganska tidigt ändå var en fullfjärdad yrkesman? Tvingades han ut tidigt i familjeförsörjning? Det är ju uppenbart att när Jesus talar i sin offentliga verksamhet så är han väl bekant med hemmets sysslor. Det är inte så sällan han tar bilder ifrån bakbord och annat och talar om vilket recept som hade varit. Och jag minns inte ens hur många skopor det var av varje, men Jesus talar om det där. Förmodligen var det väl mammas recept hemma.
Eller var det så att han hade tvingats själv, inte bara att se hur mamma gjorde utan faktiskt göra? För i en familj med många barn och en ung kvinna som ensamförsörjare så är det tufft. Marias liv lär oss ändå, för Gud är allting möjligt. Maria, det ska gå ett svärd genom ditt eget liv. Maria, du ska få se en strid runt det barn du föder. Den kommer att vara på liv och död i bokstavlig mening. Och ändå säger Maria, ske mig som du har sagt. Låt det här ändå få ske, därför att det har med det heliga att göra. Det är det märkliga, och låt mig avsluta där. Ett liv där anden, helig ande, ska komma över dig är också ett liv där faktiskt det mänskliga sätts på sin spets. Där verkligheten att vara kvinna för Maria, eller om du så vill man för någon annan, verkligheten på något sätt blir den här balansen. Helig ande ska komma över dig, Maria. Du är den högstes kraft ska vila över dig. Och samtidigt så finns den här allra djupaste fighten med svåra frågor. Då är det trösterikt att se att hon säger så här, att låt det ske. Jag överlämnar mig till det här. Jag öppnar mig för den här Guds kraft som inte innebär ett enkelt liv, men väl ett liv som är som han hade tänkt. Hon väljer att föda, hon väljer att ställa sig till förfogande för Gud själv. In i en mänskligt sett mycket knepig situation. Maria lär oss någonting om själva livets hemlighet. Nu ska vi bedja tillsammans. Så i vår kyrka så gör vi så att vi först alltid ger tillfälle för dig som vill ha förbön genom en handuppräckning. Och då är det så, det är ju, vi kommer ju hit till kyrkan, det kan hända om det, att det du brottas med är precis det jag har talat om. Eller också är det något helt annat. Men oavsett vad det är, någon av er kanske har kommit hit till kyrkan bara för ett enda moment i gudstjänsten, det är jag behöver förbön. Det är en situation där Gud behöver gripa in. Och ska jag vilja säga, Gud har sett in i ditt hjärta. Gud vet hur du har det, och det som kanske inte ens är artikulerat för någon annan, han känner det. Så oavsett nu var vi sitter i kyrkan, på läktaren eller nere, om vi böjer våra huvuden och intresserar oss själva, var är du nu som önskar förbön? När du räcker en hand, jag generar inte och pekar ut det och så, men vi ska ändå be för er som räcker händerna. Vi ska be för alla er nu på olika ställen. Gud välsigne er. Gud välsigne er alla som räcker händerna. Var det någon mer så gör, vi ska be tillsammans. Och då skulle jag bara vilja säga, oavsett hur din situation är, oavsett hur ditt liv har sett ut hittills, vilka situationer du har tvingats in i, misstag eller rätta beslut du har tagit, allt det där, det ligger under det vi brukar säga, under blodet eller under Guds kraft. Helig ande ska komma över dig och Guds kraft ska vila över dig. Jag skulle vilja säga det till dig. Guds kraft gör att det som har varit lämnar du bakom dig och så blickar du framåt. Guds kraft gör att det är möjligt att gå vidare. Det är möjligt att se en framtid mitt i din situation. Så nu när vi ber tillsammans så ber vi för dig, och då ska du räkna med den helige andes kraft. Vi ber tillsammans. Herre, tack för alla som har räckt sin hand just nu. Herre, du känner oss djupare än vad vi känner varandra. Herre, du har kunskap om vår allra innersta brottningskamp. Tack Herre för att du som kom, tack att du är nåd över nåd. Herre, tack att du är nåd och sanning i kombination. Herre, låt nu var och en som har räckt sin hand bara få uppleva din nåd över sitt liv. Herre, tack att du förlåter det som behöver förlåtas. Du banar väg där det saknas framtid. Herre, tack för att vi får vara ständigt föremål för din nåd. Herre, tack för ditt eget ord. Tack för ärlighet och öppenhet hos dem som en gång öppnade sig för Guds kraft. Herre, tack för den som här och nu öppet och ärligt får göra samma sak. Herre, använd oss också som troende till att trösta, till att hjälpa, till att tala om en framtid så vår nation och en hel värld anar någonting nytt och någonting större. Herre, hjälp oss att hitta tonläge och språk som gör det möjligt att med glädje säga, ske mig som du har sagt. Tack Jesus Kristus för din nåd över våra liv. Herre, tack för alla gånger du har förlåtit mig. Herre, tack för alla gånger andra människor har fått en total befrielse och förlåtelse. Herre, i den kraften så vill vi segra tillsammans med dig. Amen. Amen.
Vi ska sjunga tillsammans och samtidigt nu, den tid av lovsång och så öppnar vi vår böneplats som ligger på vänster sida. Där är det så att det är människor i vår församlingsledning, pastorer och ledare som under tystnadsplikt ber för dig. Du kan om du vill nämna, du behöver inte göra det, du kan bara säga be för mig, det räcker. Och så är det så att vi har så många gånger sett hur Herren faktiskt hjälper. När mänsklig väg är stängd så har Gud öppnat dörrar. När det är hopplöst så har Gud gett hopp. När det framtidstron är borta så helt plötsligt så tänds det genom andens kraft. Visioner och drömmar. Man vågar tänka framåt istället för att bara rota i det som har varit. För att göra det enklare så reser vi oss upp nu och så är vi inför Herren. Och böneplatsen öppnas upp för dig som önskar förbön genom handpåläggning. Eller bli smord med olja, som bibelordet beskriver, för dig som är sjuk.